Sluta vad elak. Jag skojar. Taskig. Jag skojar, jag la det, jag visste det. Hej allihopa, välkomna tillbaka. Det var länge sedan vi sågs och nu är vi här med en vlogg. Tjena allihopa, vi är tillbaka här på Emil och vad heter vi? Emil Isabel. Ja. Jag har fan glömt, det var så länge sedan vi la upp. Senast vi la upp var i förra året och det var när vi var i Sälen. Men nu är vi på Dreamhack och vi tänker att det är nice att vlogga lite här på Dreamhack. Vi har precis kommit till vårt hotell och vi har en hemlig gäst med oss idag. Tada! Tjena! Låt oss känna igen han, PNS-er! Yes! PNS-er, han har ju lärt oss att göra paddel och golf. Det finns ju videos på det när vi spelar golf och paddel. Ja, men vi ska till, vi är på hotellet nu och vi kan kolla utsikten. Ja, Jönköping, vi har inte sagt att vi är i Jönköping. Vi ska till Dreamhack och jag ska dit och ha en fanmeeting och lite sånt där, hänga runt. Så vi tänkte vlogga lite på Dreamhack. Vad det är all utsikt vi skulle kolla på. Här har vi det. Jag har bokat ett hotell mitt ute i ödemarken typ. Och tydligen ska det ta en timme att gå till Dreamhack. Jag trodde det skulle gå mycket fortare. Har du sagt något sista ord? Nej, det ska bli väldigt kul att se alla barn springa efter dig. Ja. Det ska bli jättekul. Nu ska vi till McDonald's. Ja, nu åker vi då. Hej då. Ser man mig? Ja. Så allihopa, nu är vi utanför Elmia. Precis käkat lite McDonken. Ja. Följ med nu så drar vi in och det blåser en del så hoppas ni hör mig. Det är någon grön tröja. Ja, för grönt är skönt. Och PNS är med, ja. Yes. Stekan från Stockholm. Du har drip. Drip? Ja. Vad innebär det? Även man har liksom nice kläder. Jaha. Ja. Ett par shorts från H&M. Ja. Gör sitt. Ja, nice. Välkommen allihopa till Dreamhack. Det luktar inte så gott här. Vad tyst och lugnt här va? Ja, det var väldigt tyst. Det hör du nog. Tjena, Adham. Va, vänta, hur visste du att... Tjena, morsa. Hur visste han direkt? Tjena, vill du vara med på vlogg? Visst! Tjena. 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 Är det Emma? Nej, det är Rami. Sen ser Rami. Det här är mina tittare. Får jag ta bild? Våra bästa tittarna. Och han skulle krama mig. Nej, jag skulle ta bild. Jag sa att jag kommer träffa dig direkt. Får jag ta bild med dig också? Ja. Är ni för Jönköping? Det är ingen fara. Nej, här är han C. Här har jag suttit för första gången. 2018 var jag här för första gången. Och du satt här inne, han C. De har gjort om nu, det är plus premium. Är det? Ja. Oj, det var inte innan. Nej. Sen så tror jag det är soffor och sånt längst. Där uppe var ju Twitch-launchen innan. Lasertag. Det måste vi testa. Tjena, kebab. Tjena, med. Tjena. Läget. Bra. Är det bra? Ja. Tackar. Vill du ha en bild? Ja. Jag tar en bild, jag vet inte. Hej. Vilken snygg tröja. Du är den första jag ser med kebab-merch. Tack så mycket. Han är nog den första. Rätt många var. Hej. Oj! Jäklar vilken snygg tröja. Vilken matcha ju. Det var en riktig snygg. Du är likadana. Typ. Fast det är en annan bakgrund. Ska du ställa dig och ta en bild? Ja, det är så fint. Ska jag ta en Mesa med kanske? Issa, du är legend. Du är med på våran skärm hemma. Snyggt. Tackar. Keep up the work. Snyggt. Vi kommer ju ingenstans, Issa. Nej, vi har inte. Issa är först av bilden. Ja, det är det. Det får jag också ta bild med. Oj! Isabel, jag får börja filma här. Jag ska göra min första signering. På hans tröja. Ja, vad heter du? Får du filma bakom? Filip. Vad ska jag skriva? Kebab. Här? Ja, typ här på ryggen. Alltså, jag skriver jättedåligt. Oj, jäklar.
Nej. Du kan bara stryka det och göra om det annars. Bara, vi ska bara se om man sover. Oh, jäklar vad dåligt. Nej, jättesnyggt! Fick du med den för mig? Kan jag spela in den? Ja, det är riktigt kebab. Tack! Det är Elis. Är det Elis? Ja, det är Elis. Jag trodde du var din själv. Det var. Jag ville verkligen ha en signatur. Ja. Tänk dig efter mig nu eller? Ja, det är det. Nej, det är det. Känner ni varandra nu? Vi vill ju spela lite. Han är ju den största fan. Elis. Jag har träffat min ena mod på Twitch. Elis! Så är det. Ja. Nu är vi på väg ner mot en expo tror jag. Vi har knappt kommit någonstans för att vi blir stoppade hela tiden. Men det är kul. Eller hur? Ja. Pontus har fått ta tre bilder med. Igenkänd direkt. Men du, jag vill se din. Hur gör du när du tar bilder med de här små? Så. Hur skottar du? Är det så här? Ja, men jag vet inte hur fan det är. Ja. Men det är också lite så här. Det kan man ju snygga in. Ja. Vi missade invigningen. Vi var 10 minuter sen. Vi hinner knappt gå någonstans för jag blir stannad hela tiden. Det är väldigt mycket folk här också. Ja, jag har ingen luft. Nej, det är varmt. Kolla här, Fortnite. Vad tycker du om mig då när jag spelar lite? Du är duktig, du har bara otur. Ja, eller vi säger så. Men nästa video, den får du inte missa, för där gör jag många mål. Ja. Ja, det går åt helvete. Så är det. Tjena Isabel! Hur mår du? Jag mår bra, hur mår du? Jag mår bra. Hon har gamingkillen 10, när han donerar 1000 spänn. Chapter 2, season 2. I så fall är det jag. Tjena YouTube! Det är på Emil Isabel. Hey, nice, det är vlogg. Har ni kul här då? Ja, väldigt kul faktiskt. Kan inte ni åka till Kungsbacka någon gång? Oj, hur fan spännande huset. Ja. Jävlar vad det är många. Hej allihopa, nu står vi utomhus. Ja, jag väntar på att dra igång med min fanmeeting. Men det har varit så många som har kommit fram och flyttat nu så jag vet inte ens om det kommer komma någon på fanmeeting. Ja. Det tror jag nog att det kommer vara. Ja. Jag tror det kommer vara fullsmockat där inne. Det är så mycket folk på DreamHack. Det är Emil, börjar du med gäspa? Ja, jag är trött i benen. Annars kan jag sätta mig. Du har skottat. Ja. Ja, men du. Ramlat det ner nu. Ska jag hålla det? Jag tror inte jag kan detta. Det känns lite läskigt. Du lyfter upp med armarna. Nej, Emil. Ska jag hålla dig så du inte... Fick du stadigt? Ja. Ah, vad skönt. Det här känns helt sjukt. Vad sa du? Det här känns helt sjukt. Att du sitter här och ska signa? Ja. Oj, oj, oj.
oj, oj, Emil har fan-meeting. Hur känns det då? Ja, det är kul. Kul att se. Hej, Isabel! Hej, Isabel! Jag har mycket grejer här. Nej, det är jag som inte går ut till pizza. Det är jag som inte går ut till pizza. Jag har en high five. Det är du. Det är en pizza. Är du i den här videon? Ja, men då är det. Ja. Det är på Emil-Elisabeth. Kommer den ut sen. Då ska jag kolla på den. Jag får ta en bild med den. Video. Ja. Ja. Hej. Ja. Hej. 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 Tack. Ja. Jag vill ha en autograf på min tröja. Din. Mamma, ska jag ta en bild på dig, Misa? Ja. Ställ dig ner. Mamma, ta ett kort. Tack. Sjukt vad mycket folk det är som hälsar på. Tjena! Hoppas att ni mår bra, ställer ni reda på dem. Ja, vad säger vi, PNS-er? Det har varit en lång dag. Men jävligt kul. Jättekul. Och kul för Emil framförallt att få träffa alla fans. Och alla är så glada. Ja. Det är som julafton för många, eller? Ja, jag har typ kramp i mina kinder för att jag har varit så glad hela dagen. Så, då är vi klara på signeringen eller fanmeetingen. Och nu ska vi typ hem och byta om och sen ska vi typ på efter, eller vad säger man, mingel. Vi ska på mingel här i stan. Så vi är trötta nu. Ja, vi ska upptäcka Jönköping. Ja. Lite trött faktiskt. Men framförallt, hur har det känts för dig? Ja, det har känts bra. Det var kul. Har det varit lite surrealistiskt hur mycket folk som faktiskt kom fram? Nej, jag är van nu. Jag är van, men alltså det är kul att det är så många som kommer fram. Men det var inte... Det var inte så att jag, det var lite coolt det där att de hade satt upp mig på en hel bild och där bak. Det var jag inte med på. Nej. Att jag skulle sitta där själv. Jag trodde jag skulle dela den skärmen med typ, eller den platsen med typ tre andra eller något sånt. Så de hade gjort en egen sån. Ja, jättebra. Det var coolt. Och de sa ju också att du var den som hade dragit absolut mest folk. Ja, så det är kul. Tack alla ni som kollade, som kom fram på det, och ni är kungar. Ja, nu hoppar vi vidare. God morgon allihopa, nu är det söndag och klockan är faktiskt, vad är den? 23. Så det är inte riktigt god morgon, men vi gick och la oss ganska sent igår så vi är lite trötta idag. Ja, och PNS har precis åkt hem. Men vi har haft jättekul, vi var ju på någon, vad heter det, after party igår, och sen så var vi även vid piren i Jönköping, så ni som är från Jönköping kanske känner till det. Det var någon jättefin så här uteservering. Vi åt någon god bläckfiskring och söt pommes. Det var jättegott. Och ja, vi hade en bra kväll. Vi träffade Kevs där ute och var med han och hans flickvän eller sambo. Och vad mer har vi gjort? Vi har varit och ute och festat typ. Och idag då så ska vi faktiskt till DreamHack igen. Så vi får väl se om det är några som kommer fram igen eller vad vi ska göra. Vi har hört att det kommer att vi har hört att Gunter kommer idag. Gunter. Vad heter han? Gunter. Gunter. Gunter kommer. Så han kanske vi ska gå och kolla på. Japp. Oh, you touch my tralala. Ja, vi får se vad som händer. Men ni får i alla fall följa med idag. Igen. Igen? Ja, igår fick de ju vara med oss. Lördag var det igår, och idag är det söndag. Så häng med! Nu kör vi! Yay! Yay! Hej allihopa! Nu är vi vid DreamHack. Emil håller på att betala parkering. Eller fixa parkering. Och sen ska vi lära oss inåt.
Undrar hur det kommer vara idag, för igår var det väldigt mycket folk, alltså otroligt mycket folk. Det gick ju inte att gå där inne. Men vi har hittat en väldigt bra parkering här vid skuggan. Perfekt, då blir det inte så varmt. Så nu får vi inte glömma att stoppa parkeringen. Nej Emil, det ska vi inte glömma. Och då är vi här igen. Då är vi här igen, andra dagen. Jag har inte mina fötter, hoppas vi kan se lite mer idag. För ja, det kunde vi inte gå. Och nu är det ju bara jag och Emil. PNS, han har åkt hem. Vi är lite trötta. Ja. Och vi har käkat på ett ställe, men det var inte gott. Vad fett äckligt, kall mat, buffé. Ja, vi var sugna på thai-mat. Ja. Vi ville ha något som var, vi ville inte ha McDonald's eller så. Vi ville ha något nyttigare. Ja. Men det var inte bra, inte bra. Men vi spelar ju med där inne. Ja, det är säkert. Vi ska gå överraska en som sitter och spelar här borta. Okej, så vi ska gå överraska någon. Är det någon som sitter och lanar då, eller? Jag tror det. Nej. Jag fattar inte vad det är. Jag tror att det är ett flick. Förresten allihopa, det är jag som har klippt Emil. Det är kanske lite ojämnt, men han är ganska snygg ändå. Det blev värre idag, alltså mer folk. Vi har inte hunnit gå någonstans. Eller ja. Vi har ju träffat fler som vi typ känner igen. Och ja, många, många nya. Ja, och nu ska vi gå ut och hitta Keps då, tänker vi. Jag hörde att han var vid munkarna. Ja. Det låter ju som Keps det. Nej, jag skojar. Vi går ut. Ja. Kommer ni så här sent på dagarna för? Hej vlogg. Läget allihopa. Jag är bättre än Kebbe. Jag ska bara bli lite längre, så är det bra. Ja, nu har vi gått runt lite här på Dreamhack och så gick vi bara helt random. Och här sitter de och gör lana och så såg jag mig själv på skärm. Och så kolla där. Alltså, någon sitter och kollar på min video och har pausat den för att sen gå ner och göra något annat. Det tycker jag var lite kul. Ja, om det är din setup så kommentera det. Ja, det var kul. Det var kul att veta vem setup det är eller vem sitter här. Sådär ja, nu är vi klara på DH. Vi står faktiskt precis vid utegången och ska gå hem. Ja. Det har varit en lång dag, det är en lång helg. Vi har varit en lördag, söndag. Ja. Så vi är helt slut nu faktiskt. Nu ska vi gå och äta på. Vi är jättesugna på hamburgare och nu har vi blivit tipsade om antingen Badabing eller någon och Robs. Så vi får se vilken det blir. Men det har varit jättekul i alla fall. Och det har varit så många som har kommit fram. Ja. Och vi har fått träffa er. Och det är så roligt. Ja. Så ja. Hoppas ni gillade denna video. Det var jättelänge sedan vi la upp något här. Så tumma upp om ni vill ha fler vloggar under sommaren. Ja, och vill ni att vi ska bli mer aktiva på denna kanalen under sommaren så ge oss tips på vad vi ska spela in och göra i Sverige. Kanske ska sommarland eller vad det nu finns. Så bomba kommentarerna, tumma upp, subscriba så ses vi. Ja, hej då! Hej!